Nej men halloj, Vanlife-Roy här. Vad trevligt att du tittade in här och kanske följer min kanal. Ja, men kolla vilka byar va. Nu tänkte jag gå till Katterjaur. Men vi får se, jag har så jäkla ont i mitt vänstra knä. Så jag vet inte om jag pallar, men jag måste gå en bit så att jag får... Så att jag i alla fall får komma till, ja, till vattnet här. Katterjaur. Ja, men välkommen till den här videon. Så den drar vi igång i Katterjaur. Nej men halloj, Vanlife-Roy här. Nu står jag i Tornehamn och håller på att koka ägg. Jag tänkte äta ägg, potatis och sill. Nämligen. Och jag står så nära vattnet man kan. Jag kan vända kameran och visa hur jag står. Så där, nu sitter jag på samma ställe med vännen. Det var en liten stig där ner till vattnet. Där är ett båthus. Ja men vilket väder va? God morgon, Vanlife-Roy. Nu ska vi se vad det är för väder här ute. Men då är det dags för morgonkaffe. Men halloj, Vanlife-Roy! Va? Strålande sol alltså, underbart väder, söndag är det idag. Jag är i Abisko. Och nu är jag promenerar runt i den här canyonen. Och men ni får hänga med lite grann, jag filmar lite grann, det är min sista dag. Sen åker jag hemåt, idag åker jag hem. Okej, vi fortsätter. Som ni ser så är det ju såna här spångar. Jag tror det är väl hela vägen. Så man kan ju även med rullstol och... Ja, har man svårt att gå så går det också att gå.
ta mig en lill fika paus här då. Se vad fint. Bastun och så. Vatten här nere. Jo, som sagt. Jag jobbar ju imorgon, men det blev ändrat så jag jobbar ikväll istället, går jag på, så det blir lite snabbare hem. Att åka hem. Och nu är jag hos Sussi och Fräcko, fast de är inte hemma, men jag har tillstånd att köra ner här då. Så nu tog jag mig en kaffe här och så mötte jag, just det, då mötte jag Julle Mandarin i Svappavaara. Och då skrev jag åt dem att, åh, jag mötte er, hej hej. Och då skulle de tydligen stanna och fika där, men då hade jag redan hunnit köra, så jag var ju här vid Kalix här. Men... Så att, ja, men nästa gång får man väl, nästa gång är Sussi och Fräcko kanske hemma och, ja, men underbart väder, som vanligt.